Jag åt tårta idag, så nu måste jag göra sit-ups för att inte bli fet. Egentligen borde vi röra oss mera hela tiden. En sund själ, en sund kropp brukar man ju säga. Och hälsoorganisationer rekommenderar motion. Fast igår for jag inte till gymmet. Det fanns inte tillräckligt på korten. Jag är så slapp. Borde försöka mera. Och jag borde bli smalare. Och få mer muskler. Musklerben är fett. Det syns på mig att jag inte gör tillräckligt. Men imorgon ska jag till gymmet. Undrar vad det kommer på TV.